Och sen, jag vet att hem är väldigt viktigt för alla nationer och för svenska och estland. Därför har det skrivits många sånger. Jag tror att alla nationer har många sånger som handlar om hem och hemland och hem. Och nu tänkte jag ta och sjunga en sång av en tonsättare som heter Ylva Winter. Och han var född 1924 och levde till 2000. Och han skrev först och främst mycket bildmusik i Estland. Och även en sak som han skrev var barnmusikal som heter Pippi Långstrump. Och det heter Pippi Pixo på engelska. Det är en variant av Pippi Långstrump. Så att det spelades mycket på Nationaloperateatern i Estonia på sin tid. Och hon var lite populär. Och i denna musikalen så fanns det med den här hemsången som de kommer att sjunga. Att hemmet var hemma, alltså när man har bekymmer, när man har det, då är det alltid hemåt bra. Och sen på dagar så kanske många gånger nu gjorde jag bort mig här och nu gjorde jag bort mig där, men vi kan inte ångra det så här och inte göra om det många gånger heller.
att jag sätter en liten punkt här och tackar för mig. Jag vet att vi måste tacka på något vis Edvin Museet. De vill tacka Edvin med sin fina Alla Leking-bok. Och eftersom du sjunger så mycket om Kotoma, hemlandet, så tyckte vi det skulle passa med en chokladask från Tallinn.